Ja, det kändes bra. Det var, jag tycker vi spelade väldigt slarvigt sista tira. Vi måste ta och lära oss från det. De får väldigt mycket momentum av de målchanserna de får. Så det, jag tycker vi helheten gör väldigt bra match, men vi måste ändå titta över våra svagheter på sista tira som de får mycket att göra. Hur nöjd är du med de där två drömräddningarna då på frisparken först från Albeck? Den är ju hyfsad får man säga. Jag är nöjd. Den ser bättre ut på tv än vad jag trodde den skulle se ut som. Den är nästan uppe i krysset. Jag ser den sent. De flänger muren med tre man och det blir svårt. Antingen går den i mitt hörn eller så går den i bortre. Så jag fick hålla mig lite mer centralt. Sen måste du ner väldigt, väldigt snabbt på det här avslutet från Sören Rex. Pang, det är ett stenhårt skott. Ja, det ser bra ut. Den är du ännu mer nöjd med kanske? Ja, den var skön. Ja. Det kan jag säga. Ja. Hur känns det totalt sett där nere nu då, den här matchen tycker du? Mycket bra. Jag tycker vi spelar väldigt bra i första halvlek. Och vi har verkligen utvecklats, det vad jag ser i alla fall, i en stor helhet. Mm. Inte så mycket kvar av säsongen nu. Försöka hålla i det här efter fyra raka. Ja, vi vill över 40 poäng här nu och även ta oss ännu högre. Jag tycker vi har väldigt stor chans till att klättra i tabellen här och så som vi spelar just nu i alla fall. Så jag tycker vi ska vara väldigt stolta över prestationen idag. Lycka till Olof framöver. Tack så mycket.